så länge. Och då har vi startat nummer 51, Fredrik Österström. Det ger oss just nu en ställning med Carl Borg ställer ledningen fram före Marcus Helper Media och tredje plats Theodor Wittman just nu. Och då har vi startat nummer 53, Erik Ström. Samtidigt som Fredrik Gustafsson går in på en ledning. Du skulle sätta mig här jag var. Men kolla, så stilig brant det här. Nej, det var det ditt spår som var typ långt ner. Erik Ström här i backen. Vi startar nummer 54, Anders Norberg. Theodor, slicear du branten? Eller var det en hook? Erik Ström.